Ja. Och då, ja, sen lämnar vi grannarna ur sig kinkiga, så lämnar vi tillbaka inte till flyga på museet, va? Ja. Jaha, vad kul, vad roligt. Ja. Jag gjorde ett svänghjul som är från en lastbil som satt på... sitter på fortfarande. Gör det? Ja. Har du inte sett det? Alltså? Skulle vi göra någonting? Jag hade jobbat uppe på SAS på flygplanverkstaden. Mm. Och så har jag alltid varit lite tokig i största allmänhet. Så då skulle vi hitta på någonting, och så var jag och en annan kille som jag fick med mig, som vi skulle se om det gick att starta den där. Vi visste ju inte mycket om den alls egentligen. Vet du, du har det, jag måste hämta den historien. Titta lite på grejerna. Ja. Fusk och ha en borrmaskin och sånt där kopplat till. Nej, det är inte så bra. Jag känner bättre. Men... ja. På Youtube på nätet. Mm. På Youtube. Mm. Det är en väldigt fin